Bonde nummer två bor i Degerhamn på Öland. Jonas är en 42-årig hårt arbetande mjölkbonde. Han tycker att allt är roligare när man är två och vill dela sitt liv med en positiv och spontan kvinna. Den sista tiden nu så har ju känts så att det skulle vara otroligt trevligt att bli kär igen. Det är helt klart. Hey baby, Mrs. Cole. Acting. Hur är läget? Jo då, vad bra. Linda. Hejsan, Jonas. Vilket fantastiskt läge. Det funkar. Här på somrarna, vet du, det funkar, säger du. Det här är sånt som folk drömmer om. Det här är ju semesterlägeren. Jo. Och här strövar kossorna fritt. Här går de när de är på semester, ja. När de inte mjölkar så går de här. Men det borde vara dags att släppa ut snart. Ja, vi skulle kunna släppa ut några idag. Ja, men det tycker jag. Är det här färdmedlet? Här har vi att. Jag kan lämna den där. Ja, du får gärna åka med. Ryms ju två. Ja, jajamän. Ja, vi är så knäckta. Är du med? Ja, då, jag är med. Det är massor med kalvar. Oj, den går ju fort den här. Den går undan ibland. Men du, vilka mysiga. Ja, de har det ganska bra här tror jag. Woho, kossorna. Ja. Det var inga ölandsmål. Nej, det var inte det. De tänkte att det där var något konstigt. Men är de där mer kelvänliga? De yngre är lite lättare att få fram. Hur är det med dig och kelighet och gosande och sånt då? Ja, du, jag vet inte. Det var så länge sedan hållit jag på att säga. Men det kan väl funka det med. Ja. Antar jag. Det kanske finns där inne. Men du är en tjusig karl. Du har ju väldigt vackra blå ögon, får jag säga. Ja, de blå är de i alla fall. Ja. Det vet jag. Nej, men vackra. Jaha, då får man tacka. Känner du dig själv som en snygg karl? Nej, det gör väl ingen direkt som känner sig snygg. Nej, det kan jag inte säga. Men tror du att du går hem hos damerna då, om man säger? Någon stackare borde ju tycka. Jag blir ju helt förtvivlad. Du låter ju verkligen som att du nästan har gett upp. Nej, det har jag inte. Nej. Men du måste värdera dig själv lite högre. Ja, man måste ju det. Ja. Det är väl det man, ja. Du är ett kap, du. Va? Största anledningen för att jag vill hitta någon, det är ju för att hitta en livskamrat som man kan dela allt med. Det är den sista pusselbiten som saknas i mitt liv. Nu hörs det, de vet vad som händer. Kom då! Ja. Gud, de är stora. Vilken skillnad mot kalvarna. Alla ser som gigantiska versioner av Tjur och Ferdinand, du vet. Kolla han där! Han tyckte det var roligt. Men du, det här är ett stort hus, det är en stor gård. Bor du ensam nu då i det här stora röda huset? Ja, varannan vecka i alla fall. Uh-huh. Sen kommer det en liten på besök sen varannan vecka, så att, då är vi två. Din 4-åriga son? Ja, nu. Precis. Ja. Berätta om din relation till honom. Ja, den är den bästa i världen. Det är härligt att se hur du lyser upp när du pratar om din son. Mm, jo, det är klart. Han är ju mitt allt. Han är ditt allt? Ja, det är han. Mm. Men nu känner du ändå att du skulle vilja ha en vuxen relation också. Du skulle vilja träffa en kvinna. Jo, det är klart. Det är alltid trevligt om man är två. När tänker du? Kärlek för mig, det är ju att man vet vad den andra tänker nästan. Att man har en kommunikation helt enkelt utan att behöva kommunicera. Jag tror man blir väldigt glad. Ja. Jag tror det är lite läkande för kroppen. Jag vet inte, jag har fått för mig det. Ja, men det tycker jag låter som en jättebra beskrivning. Och då kommer ju min självklara följdfråga förstås. Vem är då den rätta för dig? Glad, positiv och framåt och gärna allting går. Det tycker jag är fantastiskt. Ja, men det är ju en skön inställning till livet. Ja, det måste det vara. Liksom, jag menar, det måste ju vara meningen med livet. Är du själv sån? Ja, jag tror jag är det. Vad är det för sätt att låta en kvinna vänta på det viset? Ja, du. Va? Nej, det var kanske inte bra. Lite humor, det går ju alltid hem. Andra människor har sina barn och sina släktingar. Ja, jag har mina familjemedlemmar. Ja.
Man får gärna åka med traktorn och mysa och eller bara sitta där och bara prata och bara finnas intill en. Den tredje bonden heter Thomas och bor i Nykil utanför Linköping. Thomas är en glad 35-åring med många strängar på sin lyra. Förutom gårdsarbetet så går han en matlagningskurs och reser. Det Thomas letar efter är en helt vanlig, enkel tjej. Det är liksom nu eller aldrig som gäller. Och den här gången ska jag bestämt för att den här gången ska det lyckas. Sing me a song like the ones of the river. Tell me a tale of the wolf. Make me a gift of arrow and quiver. Love me, child of the moon. Thomas! Hej! Hej! Linda! Thomas! Kul att råkas. Ja. Här står du och röjer, hör på att säga, avverkar. Det stämmer, ja. Ja. Du, vilken fin plats. Trollskog och solen skiner. Och... Det är jättehärligt ut nu. Hinner du njuta av det när du är ute och arbetar? Ja, det gör jag faktiskt. Mm. Man måste passa på. Du ser skönheten i det här. Ja, precis. Det är det som är fördelen med lantbruket. Med lantbruket. Ja. Att man liksom får uppleva det varje dag. Hinner du tänka något på kärlek då? Ja, det händer ju. Lite på lediga stunder. Ja, de få lediga stunder du har. Ja, precis. Förutom skogsbruk så har du en massa kossor att ha hand om också. Ja, det stämmer. Och de måste ju också ha sin skötsel. Så att, 300. Jag har ju alltid haft lantbruksintresset ända sedan jag var barn. Det är vissa höjdpunkter inom lantbrukaryrket så att säga. Det är, när vårbruket sätter igång tycker jag en hel känsla liksom då. Det är då man sätter grunden för en bra skörd. Och sen är det då när man har släppt ut djurna och tittar till dem en kväll. Och sen man ser att allting är bra. Det är liksom då man känner att man vill dela livet med någon. Dela livet med en jättehärlig tjej helt enkelt. Jaha, men så här bor ju du då? I det vita huset? Det stämmer, ja. Och det röda, vad är det för något då? Ja, det är mer som en utebod. Jaha, jättefint. Ja. Otroligt vackert. Är det fruktträd alltihop det här? Ja, det är det. Lämnar du gården någon gång? Ja, visst. Ja, men jag spelar badminton och inte annat. Ja, jag tänker mer så här resor. Ja, jag visst gör det. Ja. Jag brukar åka ungefär en gång per år. Mm. Vart åker du då? Allt möjligt. Jag har varit i Tjernobyl eller har jag varit på något annat? I Tjernobyl? Tjernobyl, ja. På stor och semester, eller? Ja, det var minst sagt lite annorlunda än ensmål. Ja. Jag åker titta på ett gammalt kärnkraftverk, men nu... Ja, det är fantastiskt. Ja, men det gör man ju inte. Nej, precis. Det är i varje fall en strålande resa, kan man säga, kort och gott. Ja, det är dåligt, jag vet det. Det är så jävla dåligt. Jaha, men hur många djur har du då? 35-tal ungefär. Oj, och här kommer de små, ja. Ja. Men du måste bli bra på det här med att ta hand om... små. Ja, precis. Ja, ja. Tror du att det skulle bli en bra pappa? Det hoppas jag. Jag vill ju liksom gärna ha barn då, när man har träffat rätt tjej helt enkelt. Det är ju en del av livet. Det är verkligen så himla fint här. Det är som en liten sån här Astrid Lindgren-gård för mig. Ja, det är det faktiskt. Jaha, här har vi badrummet. Japp. Med kakelugn och allt. Ja. Och så blir det ett bubbelbad på det. Ja, det stämmer bra. Där man kan sitta och mysa med skum och... Exakt. Men inga fruntimmer har varit här än och badat. Nej. Nej. Tyvärr. Nej, det ska vi ändra på. Den tjej som får mig får en väldigt lättsam kille och ärlig kille naturligtvis. Och sen lite humor. Det är ju, går ju alltid hem. Det känns lite grann som att det ligger ett romantiskt skimmer över hela den här gården på något vis. Mm, det... Varför har du då ingen kärlek här?
Ja, han har vi inte fått till det sista riktigt. Vad attraheras du av då? Ja, en vanlig enkel tjej helt enkelt. En tjej som röker och sen har massa tatueringar och piercing och sen skit. Det går bort alltså utan snack. Utan det där man söker bara en vanlig enkel tjej. Nosring, det har vi liksom för tjurar. Det ska liksom inte tjejer ha. Men okej, säg att du har en ledig helg eller så. Vad skulle du då hitta på med din nya kärlek? Ja, man kan inte annat. Kan man ju gärna en liten weekendresa någonstans. Det kan vara, jag räcker med en kort resa till exempel till London eller till vart som helst, Paris kanske. Men det låter ju hur underbart som helst. I don't know why the stars fall. Egentligen har jag ju väntat hela livet på att få träffa tjejen i mitt liv, men det har liksom inte känts rätt många gånger. Och jag har ju varit kär ett par gånger, men då har det saknats det lilla extra från tjejens sida. Så därför så ger jag det här nu en ärlig chans att försöka verkligen hitta henne med stort H. Så med andra ord, alltså, om du hittar rätt, då kan det bli både giftermål och barn ganska snart här. Det hoppas jag. Det är ju meningen det. Det är det du vill. Ja, det är det jag vill. Bonde söker fru. Precis. Och barn och ja. Hela faderullan. Jajamän. Nummer 4 heter Daniel och bor i Vedevåg i Västmanland. Daniel sköter om både grisar och kor och hjärtat klappar starkt för countrymusik. Det enda som fattas nu är en självständig tjej. Jag tror att när man hittar den rätta, då känner man det med hela kroppen. Jag har inte gjort det än, men jag vill verkligen göra det. Linda. Daniel. Vad är det för sätt att låta en kvinna vänta på det viset? Ja, du. Va? Nej, det var kanske inte bra. Inte underbart, du är singel. Nej. Nej, jag skojar bara. Ja. Vart har du varit någonstans? Nej, jag har varit borta på en annan gård där borta. Jag har andra gården, men det är pappas gård då? Ja, precis. Han bor där borta på den här skogen här. Ja. Så där har vi lite kor och grejer och verkstad och sådär. Så att... Ja, för du har väl grisar? Ja, precis. Här är grisar. Här. Ja. Ska vi gå och kika? Ja, jag vill ju gärna det. Hur många grisar har du? Det är 130 suggor och sen är det väl en 800-900 slaktsvinsplatser. Oj, oj, oj! Oj, här är de! Men gud vad de är stora! Va? Ja, de är inte så små. Gud, de kommer 300 kilo. Nej då, de är snälla. Jo, men grisar gillar att tugga på saker, det vet jag. Ja. Hej! Men vad då blir det här lite grann som dina små husdjur? Det här är mina små husdjur, ja. Helt riktigt. Jag är nog ganska dålig på att läsa tjejer. Jag tror jag är bättre på att läsa djuren. Men klart, jag har träffat för lite tjejer för att lära mig läsa dem. Älskar du grisar? Jag älskar grisar. Ja, men jag älskar djur. Du älskar djur, ja, generellt. Ja, men det är stort och fint här. Ja, det finns några kvadrat att röra sig på. Men du, det här hela, att du är så mycket cowboy, hur kommer det sig? Nej, det började väl egentligen med att jag var i Australien och fick jobb på lite olika gårdar och cattle stations och ja, allt möjligt sånt där. Och det var väl egentligen då jag fick den här, alltså jag älskar verkligen det här livet. Det var, kändes så naturligt, det är helt underbart. Det här ser jag att du har mer roliga saker. Ja, det är... Oj, funkar den här? Ja, det gör. Det är... Whoops. Du kan ju jag var inte beredd på det. Kaffe. Tackar.
Jaha, men få höra nu då. Varför tror du att du är singel? Anledningen till att jag är singel är nog att jag har jäkligt svårt att ta mig härifrån. Eller, alltså, ta mig ut och träffa folk. Så det är inget kroglejon du söker? Nej, det är det inte. Nej. Men du flörtar inte ens när du väl är där? Nej, det går inte. Nej. Det, visst, jag tycker det är kul att gå ut där, men då går man ut för att ha kul och dansa liksom. Mm. Och dansa, säger du? Ja, inte för att jag kan dansa, men det är kul att röra på sig i takt och musik, om man säger så. Det låter ju underbart. Jag tror att det är ganska svårt att hitta den rätta. Det tror jag, men jag vet inte. Jag tror att när jag väl hittar den så då kommer det kännas i hela kroppen. Jag tycker det vore så himla kul att få se dig förälskad, alltså, riktigt kär. Ja, det vore jävligt kul att få bli det. Tänk om du blir det i sommar. Ja, det vore häftigt. Jag tror du kan överraska en hel del. Ja, det tror jag med. Jag tror inte du riktigt vet hur du kommer att bli. Nej, det är kanske så. Den femte bonden heter Ann-Katrin. Hon är 39 år och bor i Stehag i Skåne. En mjölkbonde som gillar att spela fotboll och att resa. Drömmannen ska ha fina ögon och nära till skratt. Jag har ju sökt efter kärleken länge, men nu känns det som det är tid att ta tag i det på riktigt. Hej! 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 Linda? Ann-Katrin? Ja. Det ser tungt ut det där. Nej, det går bra. Vad är det du gör för någonting? Lagar staketet, det är lite provisoriskt här. Ja, okay. Allting går lättare när man kör. Man är glad oftare och man känner sig yngre och piggare, tror jag. Ska du gå med? Kom där! Kom där! Hon vill åka fyrhjuling. Vi ska inte köra mer. Kom! Hon blir kvar, ja, hon får vara det. Men du har skämt bort hunden. Och här har du en liten kokalender som passande. Ja, jag tyckte det var trevligt att göra egna. Ja, du har gjort den själv? Ja. Det var gulligt. Andra människor har sina barn och sina släktingar. Ja, jag har mina familjemedlemmar. Ja. Killen jag söker ska väl vara glad och positiv, gilla ett aktivt liv på landet och tycka om mig såklart. Hur många kor har du totalt? Hej! Med alla är det väl 140. Ja. Alltså 60 mjölkkor ungefär. Att jag inte har någon kärlek, det är väl att jag har jobbat ganska mycket så jag har inte haft precis tid att träffa någon. Ja, de tycker om dig, det är tydligt. Ja, ja. Vad de tycker kanske bättre om lite här. Alltså det är det de vill åt. Ja, de ja, kanske vi får vill ha det. Vi kan ta lite till dem. Vad gör du då för att träffa någon? Vad är det du kan hitta på? Jag var iväg på en resa till Italien förra året med husdjursföreningen. Då tänkte jag att det kanske kunde vara någon singel som var med där, men det var det ju inte. Så att, men det var trevligt ändå, själva resan. Ja, men du måste göra lite bättre research. Du får se till att det är en singelresa eller någonting då. Ja. Men gud vad de tuggar på mig. Nu ska jag förklara en sak för dig. Man äter inte stövlar och kläder, man äter hö. Aj, det var mitt hår! Hur är det med kärlekslivet ditt? Det är väl ganska fattigt, så att säga, nu precis. Varför tror du inte att du har träffat någon? Vad tror du att det beror på? Det känns som att alla killar tar mig som en bra kompis, men inte något mer. Nej. Väntar du fortfarande på den? Jag väntar väl på den stora kärleken. Det har inte varit något riktigt allvarligt. Nej. Ja, man saknar väl någon att ha närkontakt med. Och någon som lyssnar på en om man har något att berätta. Eller någon man kan lyssna på när de har något att berätta. En mänsklig närhet mer än kanske min brors barn eller
mina kompisar och så. Vad kommer du att kolla efter i breven? Vilken typ av män vill du ska skriva? Ja, det är inte så. Det är inte så viktigt. Alla möjliga, långa, korta, stora, små. Ja. Skåningar, norrlänningar. Alla som känner sig manade. Jag kan sålla själv. Det är bra. Det är klart du kan. I framtiden hoppas jag att jag har träffat kärleken. Att vi kanske bygger ett nytt hus tillsammans. Och bildar familj om det är det vi vill. Båda två. Vår sjätte bonde heter Ivar och är 25 år och jobbar som mjölkbonde i Skara. Han är en driven bonde som älskar att prata kärlek. Tjejen han letar efter ska vara så naturlig som möjligt. Ja, jag vill ha en familj och vänner runt omkring mig, för då har jag det, så då mår jag bra. Linda. Ivar. Hur är läget? Det är bara bra, själv då. Bra, tack. Får man säga hej till dem? Ja, det går så bra. Så. Mm. Oj, är de blev rädda för mig. Ja. Är de inte van sällskap, korna dina? Nej, de är inte vana vid kvinnosällskap. Ja, det är så, va? Ja, det har varit lugnt på den fronten. Drömtjejen, ja. Ja, drömtjejen, det är väl att hon är förstående, att hon har lite intresse av vad hon håller på med, så hon kanske eventuellt hjälper till lite grann på gården och ja, får gärna åka med traktorn och mysa och, eller bara sitta där och bara prata och bara finnas in till en. Det känns, kan kännas rätt så gött. Jag hjälper till. Gör det. Jag fjäskar lite för kossorna. Det går bra det, så får du komma hit för en gång. Jag slänger bara. Jajamän. Men jag tänkte på det när jag körde hit ändå. Det är ju hiskeligt nära till Skara till exempel. Ja, det är en mil till Skara. En mil. Ja. Men du kommer aldrig för att gå ut där eller? Det är inget roligt att gå ut med stadsfolket som är. Vilket fint hus. Ja, det är underbart hus. Drömhuset. Men än så länge bor man pappa där? Ja, det är mor och far som bor där. Men får se när de behagar att flytta ut, sen kan flytta in. Ja, för det är så. Du vill ta över där? Ja, det är huset vill jag ha. Det har jag alltid velat ha. Många planer för det. Och vem har vi här? Hej! Det är min mors hund, Märta. Märta, men gud vilken fin. En riktig vildbas. Jaså? Jopp. Ja, hon ser väldigt tjusig. Hej, vad fan. Ja. Och bo tillsammans med mamma och pappa, det är ingen... Nej, jag vill gärna ha någon annan att bo med den. Ja, jag förstår ju det. Va? En någon... käresta. Ja, den man vill dela livet med. Vill jag gärna kunna bo med. Ja, kaffe är bra. Ja, kaffe värmer. Ja, det värmer gott. Så. Precis som kärleken. Ja, den värmer den. Den värmer. Så hur blir du, Ivar, när du blir kär? Man blir glad, ja. Lite mer sprallig kanske, och ja, blir hel. Man blir hel? Ja, det är något som saknas i hjärtat. Egna barn är något man absolut vill ha. Det blir en familj. Det är ju, barn är ju helt underbart, så det, kan du få ha egna barn så är det ännu bättre. Okej, men säg då att du har träffat en kvinna som du är verkligen intresserad av. Vad skulle du vilja hitta på? Vad skulle du vilja göra tillsammans med henne? Antingen gå ut och äta eller något på en fin restaurang eller någonting. Ja. Med riktigt god mat. Sen är väl att kunna, kanske kunna försöka komma iväg och ja, se lite ölproduktioner och sånt där. Ölbryggeri? Ja, och provsmaka lite där och ja, för att lära sig lite mer om det. Ja. Det är intressant och gött. Ja, men gud, gå på dejt med Ivar och åka på ölbryggeri och mysa med kossarna. Det blir jättehärligt. Ja. Det blir kär i sommar, det hoppas jag verkligen på. Det är därför ni är med. Det är det som är vitsen med det här programmet. Att hitta sin kärlek. Vadå, rider du? Ja, det händer.
Joho! Min Amazon, det är ju en av mina ögonstenar i alla fall. Och jag skulle väl vilja ha en ögonsten till. Är du gosig, du verkar vara det. Kramig kille. Ja. Ja. Kanske. Nummer 7 bor i Mattmar en bit utanför Östersund. Han har tröttnat på ensamheten och söker en tjej som har lite jäklar anamma och är en riktig djurvän. Träffar man rätt människa där man får den här känslan att här har vi någonting gemensamt, då skramlar det i nyckelknippan. Så då kan man dyrka upp mig. Gott här. Hur mår du? Välkommen. Hej. Hallå. Bakar du bullar? Jajamän. Det är dags att fylla på. Man har ju storfrämmande så att måste man baka. Är det inte för min skull du gör det? Ja, lite grann då. Ja, lite grann. Jajamän. Men du, utsikten genom köksfönstret är inte dåligt. Det gör inte ont. Nej. Det ska ju mycket till för att man lurar iväg mig till stan. Jag skulle aldrig komma på idén att åka till Stockholm på egen hand. Arlanda i rena skräcken. Det går bort. Men titta vilka fina svenska hästar. Det är nordsvenska brukshästar det jag håller på med. Så är det en liten shetlandsponny här då som är med också. Får man hälsa? Hej, oj! Här är min gamla kamrat, han är 22, han har haft i 19 år. Det finns ingen människa som känner mig så väl som den här hästen och tvärtom. Så det är de här du talar till när du känner dig riktigt ensam? Ja, och grisarna kan man ju prata med också. Och grisarna? Ja, men de förstår mycket. Och vad har hästarna att säga om kärlek, Magnus? Ja, men nu är det dags att hitta något, säger de. Så att, ja, jag vet, brukar jag säga. Men drömkvinnan, om det nu finns någon sån, ska väl ha samma värderingar. Liksom, det här med kvalitet. Det man gör, det försöker man göra bra. Det enda kriteriet jag har sagt som jag stryker dem direkt är om de är rökare. Så rider du? Ja, det händer. Oh! Aj, aj, aj. Gammal och trött man har varit. Jag kanske ska hjälpa dig upp i... Ja, men du får nog göra det. Så. Ja, hur ska jag göra då? Då skjutsar man på i den där foten. Ja. Oh, herregud! Du fegar djur. Jag vill ha en litet alltså, stöd till. Det är inte att du är lätt, Magnus. Upp! Oh! Joho! Oh! Oh, nej, nu var jag så rädd. Så det... Nej, hur gick det där? Ingen fara. Hur gick det? Det är lugnt. Oh, vad väger du, Carl? Ja, 100. Ja, 100. Tränar du för dåligt? Men det här har jag aldrig sett förut. Det är som små gristält på något vis. Ja, små hyddor här som kallas för grisningshyddor. För här inne kommer de här nu att få sina små grisar nu om 2 veckor. Men det är så skönt att se grisar som går ute. Ja, men det är så de ska ha det. Du kommer få så mycket brev så du förstår inte. Kvinnorna står på rad här. Kvalitet vill man ju ha nybakt. Ja. Då får man göra det själv. Ja. Vad är drömdejten? Ja, det finns ju massvis att göra, men man kan väl fara på bäversafari kanske. En bäversafari? Ja, det är häftigt. Ja. Äta björnkött. Ja. Om det nu är någon som fattar tycke här och vill dela livet med mig, då kan jag inte garantera några kassakister med juveler, men det är livskvalitet. Det är det jag prioriterar högst, så att det delar jag gärna med mig om. Jag ser långsiktigt på allting. Ja, ser jag inte att det liksom är värt att lägga ner energi på, så
Jag gör en grundlig bedömning först innan jag slår till. Okej. Ja. Och sen när det känns rätt, då ska det vara för evigt. Man tror ju det, hoppas i alla fall. Den åttonde och sista bonden bor i Stora Mellösa utanför Örebro. Jonas är en 36-årig spannmålsbonde i sina bästa år. Han är förnurlig och vill att hans tjej ska vara självständig och generös. Vill du inte gå i ledet? Ja, då vet. Hallå! Hallå! Går du att komma upp dit eller? Ja, det är inga problem. Det är bara att ta trappan där. Men gud, det här var riktigt läskigt. Du är inte höjdrädd, du inte. Hej. Hej! Linda. Ja, Jonas. Jonas heter du. Och vilken fantastisk utsikt. Ja. Var du lite nervös? Ja, jo, absolut. Är det otäckt det här? Ja, jo, men det gör man lite. Ja. Varför är du nervös då? Ja, nej, men just det med tvn och... Ja, du lite, tänker på den biten. Det är nog så. Ja, jag kan nog vara lite blyg när det gäller kärlek, men jag kanske inte är det till vardags för övrigt, men jag tycker jag är värd kärlek, absolut. Kanske inte så hemskt att träffa dig. Nej, det var bra. Jag hade för lite med kärlek i mitt liv i alla fall. Hittills finns nog plats för mycket mer. Hur länge har du drivit den här gården? Jaha, men hur stort är det här? Hur mycket mark har du? För jag vet att du odlar ju spannmål. Ja, ja visst. Det är 135 hektar ungefär. 135 hektar. Fördelen med att vara spannmålsbonde är i alla fall att man har tid att ta ledigt ibland och grödorna har ju ingen mot om en tarsåmorgon. Så det finns ju tid för kärlek. Det är ju en sak som är säker. En gammal Volvo Amazon. Ja. Mer svensk än så kan du inte bli. Nej, det är nog sant. Det var... Min Amazon, det är ju en av mina ögonstenar i alla fall. Och jag skulle väl vilja ha en ögonsten till. Men vilken liten skönhet, va? Ja, visst. Välvårdad. Patina kallar jag. Alltså, lite. Jättefin. Men den här måste väl gå hem hos damerna? Jo, men det gör den säkert. Fast det har ju inte funkat hittills i alla fall. Nej, det har inte funkat hittills. Nej. Men nu har du haft kvinnligt sällskap i bilen. Jo, det har jag absolut. Ja. Och det är det här du spelar när du kör runt. Och så tar du på de här kanske. Ja, jag vill. Yeah, snyggt. Kanske hatten är bakom. Hatt har du? Fast jag vet inte, den är lite för... Nej, men alltså nu. Vem har jag åker bil med? Nu kör vi. Ut på gärdarna. Men vad är det för grannar du har här då? Ja, det är mycket hundkarar. Nej. Jo. En snygg tjej här och lyfta liksom. Skulle du stanna till och plocka upp? Om man lyfta skulle jag nog plocka upp henne. Jag kanske inte skulle stanna och övertala henne och åka med. Det tror jag inte. Det verkar som att du har bestämt dig nu att nu vill du inte vara ensam längre. Nu vill du hitta någon. Nej, men det är sant. Mm. Så hur ska hon vara nu då? Din framtida flickvän eller fru till och med? Som jag sa någon gång, man skulle ha en pannkaksbrud. En pannkaksbrud? Ja. Förklara. Som kommer ut med pannkakor när man sitter i traktorn och man kan nu sätta sig i dikeskanten och äta då. Mm-hmm. Då blir det lite romantik. Fast det blir en kul upplevelse den här sommaren då. Och att jag träffar en fru helt enkelt. Det är vad jag verkligen vill då. Päronsoda? Ja. Ja, det vill jag ha. Har du en filt också så blir jag överlycklig? Ja, det kan jag ordna. Ni ser ju själva. Det är bara att skriva brev. Det här är ju drömmannen för vem som helst. Gud, så mysigt. Ja. Tack. Skål. Ja, men skål då. Skål. För kärlek och... Romantik. Kanske. Och romantik. Ja, nu har vi träffat alla åtta bönderna. Har du hittat en favorit så skriv ett brev till Bondesökerfru TV4 115 79 Stockholm. Glöm inte att skriva ditt namn, adress, telefonnummer
och att skicka med 2 foton på dig själv. Märk sedan kuvertet med namnet på din favoritbonde. Och för att du inte ska ha missat någon, här kommer bönderna igen. Johan, en glad grisbonde som älskar livet på landet och drömmen vore en påhittig och social tjej. Jonas, en 42-årig mjölkbonde som tycker att allting är roligare om man är 2. Och tjejen han söker ska vara glad och spontan. Thomas är en 35-årig bonde med många järn i elden och han söker en ordentlig och vanlig tjej. Daniel är en bonde med förkärlek till countrymusik som hoppas på att hitta en fartig tjej som vet vad hon vill. Ann-Katrin är en mjölkbonde som gillar att hålla igång och att resa. Mannen i hennes liv får gärna ha fina ögon och nära till skratt. Ivar är en 25-årig bonde som trivs med livet i stort. Det enda som fattas är en naturlig tjej med bra personlighet. Magnus är en bonde med stort hjärta som letar efter en sann djurvän att bjuda med på bäversafari. Sist men inte minst så har vi Jonas, en finurlig bonde i sina bästa år som drömmer om en självständig och generös tjej. Alla bönderna hittar du sen också på tv4.se. Vi måste ha ditt brev senast den 4 juni, så se till att skicka brevet med en gång. Bönderna själva väljer sen vilka de vill träffa och hur det går i jakten på kärleken, det får vi se på TV4 i höst. Blue.